Men du Martin, berätta nu. Berätta om din, du har en tatuering på magen. Ja, på bröstet typ. På bröstet. Ja. Två lax nio. Mm. Nej, och jag, detta har jag missat. När skaffade du den? Det var väl två eller tre dagar innan vi vann SM. Nej, alltså du vet begreppet jinx. Ja. Att man, du kände inte det? Nej. Jag kände bara att det här var så menat att vi skulle vinna. Var det någon, berättade du för någon? Jag berättade till han, min rumskamrat då, när vi var på hotellet då, i Göteborg borta. Och han som tatuerade visste väl självklart också om det. Vem var det? Vilken var rumskamrat var det? Alltså, Validetta detta var det. Ah, okej. Okay. Hur reagerade han då? Han bara trodde jag hittade på. Han kände att han, när jag skulle sova så var det plast. Man har ju plast på. Ah. Så han kände så, eller han hörde om det här plastet. Och han bara, vad är det som låter hela tiden? Jag bara, nej men jag har ju tatuerat in att vi ska vinna SM. Men han trodde inte på det. Vi skulle exakt lägga oss. Och så. Men så fick han se det på tv nästa dag. Men när visade du lagkamraterna, var det innan match eller vågade du det? Nej, jag gjorde det. Det här var bara liksom din privata... Ja, det var, alla såg ju det när hon, efter hon hade intervjuat mig, för att det blev ju så här typ en stor grej då i Sverige. Ja, men att... självklart. Snacka om och liksom ta ut segern. Tänk om ni inte hade vunnit, vad hade du gjort? Jag hade gjort en tribal. Det bara ändrat årtal och så hade vi fått vinna nästa år. Kanske, eller gjort en tribal bara. Kanske någonting, jag vet inte. Gömt hela grejen. Istället blev det Sveriges mest legendariska turnering. Ja, men verkligen. Det är helt fantastiskt. Mm.